3000 modiga frågor. Det var en tjej i klassen som snodde mina hörlurar igår och vägrade tillbaka dem. Hon säger att jag inte får hänga med henne längre om jag säger till en vuxen. Vad ska jag göra? Hej, tack för din modiga fråga. Jättebra att du skriver till 1000 modiga om det som har hänt. Det är faktiskt förbjudet att sno någon saker. Är man äldre så kallas det för stöld och det är olagligt. Jag kan tänka mig att det finns många olika känslor i dig efter det som har hänt. Det är vanligt att man känner sig arg, ledsen eller rädd. Och alla dessa känslor är okej. Att säga att du inte får vara med eller berätta för en vuxen är också fel och förbjudet. Det kan kallas för hot. Jag funderar på vad det är för kompis och om du verkligen ska hänga med henne. Trots att hon som snott dina lurar säger att du inte får säga något så tycker jag ändå att du behöver berätta för en vuxen. Hon har ingen rätt att sno saker från dig. Välj en vuxen som du tycker är bra att prata med och berätta det som du har skrivit till oss om. Jag är säker på att du vågar vara modig igen. Lycka till!